my god. Oh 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 my god. Hallå? Ja, jag fick en kniv, jag skojar inte. Jag fick en karambit stängd. Skojar du? Oh my god, bror, vilken quality. Precis när jag ser Rare Special Item så var det som, alltså det är som när man kör, när man typ ramlar med en cykel, man bara tar det sant. Fuck it! I dina sjöpidar, vet. Åh nej! Det är mycket penis! Har du blivit mätt i månaden? You fucking high. Excuse me. Indeed high. I am Terminator. Herregud, den här snubben lär ju chilla lite. Jag har redan kaosat 4. Is best. Och det har gått 3 sekunder. Vocal is full metal in the world. Ifrån fucking Dimspeed. Är ju nu vi carrier donger. Det är legit. Frillis, are you maybe from Russia Federation? Oh no, I'm from England, America. Han är sämst! Vad gör jag?